Finns det några snälla barn här? Hejsan, mitt namn Patrik. Jag tänkte jag skulle prata lite om vikten av att vara snäll för att skapa effektiva team. När jag var liten så hördes den frasen varje jul hemma hos oss och jag misstänker att det är samma för er. Men vad innebär det då att vara snäll? Jo, enligt Nationalencyklopedins definition så är det när man låter sitt handlande styras av omtanke kring andra och att vara hjälpsam. Så om vi skulle lägga en teamkontext på det här så innebär det helt enkelt att man låter sitt handlande styras av omtanke kring teamet, vad teamet behöver och att man är hjälpsam för att teamet ska uppnå sina mål. Och när man säger snäll så är det många som ryggar tillbaka lite och tänker att det är att vara mesig och att man går runt i någon sorts bubbla av att inte ha konflikter och bara gå runt och mysa och vara snälla och inte få någonting gjort. Men det är inte det jag menar. Att vara snäll är inte samma sak som att vara mesig, utan det handlar om att visst, man tar konflikter. Konflikter är nyttiga för team. De behövs för att flytta utvecklingen i teamet framåt, för att lösa problem och mycket annat. Men då ska man ta konflikter som handlar om teamens mål, om gruppen, om sådana saker. Och inte kring sitt eget ego eller kring personkonflikter. De hör inte hemma i teamet eller i gruppen på samma sätt. Det handlar mer om att stilla sitt eget ego. Utan det ska vara, vilka konflikter är nyttiga? Vilka kan vi lära oss av? Vilka skapar utveckling i teamet? Att man tänker hela tiden kring teamet och sina mål och inte kring sitt eget ego. Och ja, vad kan vi lära av? Det finns jättemånga konflikter som kan vara läraktiga och där man får ut definitioner av diverse saker som man kanske har suttit och tänkt att nej, men det vet vi redan. Men där, just där i ligger ju egot, utan att då är det bättre att lyfta upp det och jag förstår inte det här. Och då gör man sig en tjänst och teamet också. Det handlar om just en omtanke för teamet. Så om vi då ska ta tre saker som jag tycker att ni ska ha med er för att ha den här omtanken kring teamet och vara hjälpsam. Det första är, om ni sitter i ett möte och ni vill säga någonting, räkna till 8 och fundera över, är det här någonting som jag behöver säga för att det är viktigt att jag ska säga det? Eller är det här någonting som är viktigt för att det för teamet framåt, det hjälper oss att nå målet? Eller är det bara mitt ego som talar? För är det bara egot, då är det nog bättre att vara tyst och så finns det säkert någon annan som vill tala och som kanske hjälper bättre. Nästa grej är också att om du hör någon säga någonting som du inte håller med om eller som du inte förstår eller någonting, gå inte in då i en konflikt, utan säg istället att så det jag hör dig säga är att, och så berätta det med dina ord. Och visst, det kanske är så att du har hört rätt eller förstått rätt, eller så har ni missförstått varandra. Och då kan ni reda ut det där och ta reda på vad det egentligen handlar om. Och den tredje saken är också att när någon säger någonting så tänk, vad är den goda avsikten bakom detta? Vad är det personen vill uppnå? Hela tiden med teamet och era mål i tanken eller bakhuvudet. Den sista saken jag vill skicka med är en liten personlig önskesak för mig så här i jultid. Ifall du sitter som rekryterande chef och vill skriva att du söker drivna personer i någon ansökan eller vad säger, någon annons, byt ut det mot snäll och se vad du får för resultat. Säg att du söker snälla människor. Tänk om du sitter i en organisation så är det säkert så att ni redan har drivna personer som är självgående, antar jag att man menar. Men byt ut det mot snäll en gång och se ifall det ger något annat resultat. Tack så mycket. Hej.